iväg den där på chans. Det går rätt på blad på Carl Persson som sprätter in det första målet i matchen. Och det är 1-0 för Malmö när Carl Persson gör sitt tredje mål den här säsongen. Ja, det är en bjudning från Per Lindholm. Lägger den mitt på bladet på Carl Persson. Omedvetet, såklart. Hugge. Ner mot Lindberg. Lindberg in mot Sandberg. Det blir Podas. Podas skjuter själv och den där styrningen går ut till Sandin Pelka som sätter sitt sjätte mål för säsongen. Lindholm. Den är framför mål och fanns Sepp Forsfjell. Där sitter 2-0 för Lektio. Där Sepp Forsfjell får pucken på sig. Och det gick undan. Då har Skellefteå vänt matchen. Skellefteå gör någonting. Skellefteå låser pucken. Skellefteå vinner 2-1.